Bästa publik, hyvä yleisö. Jag heter Julia Salmela och jag är chef för idrottstjänster i Raseborgs stad. Stort tack till Raseborg Regnbåge för inbjudan och äran att stå här idag. Olen siis Julia Salmela, Raseporin kaupungin liikuntapalvelupäällikkö. Kiitos Raseporin sateenkaarikutsusta ja kunniasta olla täällä tänään. Pride handlar om kärlek, om rätten att vara den man är och om att alla människor ska få leva sina liv med samma frihet, respekt och möjligheter. Det är värderingar som inte bara hör hemma under en Pridevecka utan bör finnas med under alla vardagar året runt. Pride kertoo rakkaudesta, oikeudesta olla oma itsensä sekä siitä, että jokaisella ihmisellä tulee olla sama vapaus, kunnioitus ja mahdollisuudet elää omaa elämäänsä. Nämä arvot eivät kuulu vain Pride-viikkoon, niiden tulee näkyä arjessamme ympäri vuoden. Inom min bransch, motion, föreningsliv och hobbyverksamhet finns fantastiska möjligheter att skapa gemenskap. Här möts människor med olika bakgrunder, erfarenheter och intressen. Just därför är det också viktigt att alla känner sig välkomna och trygga. Oavsett om det handlar om fotboll, dans, jakt eller friluftsliv ska man kunna delta utan att behöva dölja vem man är. Ingen ska behöva känna att kön eller könsidentitet, sexuell läggning eller någon annan del av ens identitet står i vägen för att få vara med. Jämställdhet och likabehandling handlar inte om att alla måste vara lika. Det handlar om att alla ska få samma värde, samma respekt och samma möjlighet att delta. Minun alalla liikunta, yhdistystoiminta ja erilaiset harrastukset tarjoavat hienoja mahdollisuuksia yhteisöllisyyteen. Niissä kohtaavat ihmiset erilaisista taustoista, erilaisilla kokemuksilla ja erilaisine kiinnostuksen kohteineen. Siksi on tärkeää, että jokainen tuntee olevansa tervetullut ja turvassa. Olipa kyse jalkapallosta, tanssista, metsästyksestä tai ulkoilusta, jokaisella tulee olla mahdollisuus osallistua ilman, että omaa identiteettiään tarvitsee piilotella. Kenenkään ei pitäisi joutua kokemaan, että sukupuoli, sukupuoli-identiteetti, seksuaalinen suuntautuminen tai jokin muu osa omaa identiteettiä estää osallistumisesta. Tasa-arvo ja yhdenvertaisuus eivät tarkoita sitä, että kaikkien pitäisi olla samanlaisia. Ne tarkoittaa sitä, että jokaisella on sama ihmisarvo, sama oikeus kunnioitukseen ja yhtäläiset mahdollisuudet osallistua. Som kommun har vi ett ansvar att bidra till ett samhälle där föreningar, ledare och verksamheter präglas av öppenhet och inkludering. I Raseborg har vi under fjolåret arrangerat utbildning inom jämställdhet och likabehandling för våra idrottsföreningar. Alla föreningar behöver också kunna uppvisa sin plan för jämställdhet och likabehandling för att kunna beviljas stadens bidrag. Låt Prideveckan bli en påminnelse om något vi vill bära med oss hela året. Alla ska få känna att det finns en plats för dem. Alla ska få vara sig själva och alla ska få delta på lika villkor. Kunnalla on tärkeä vastuu edistää yhteiskuntaa, jossa yhdistystoiminta, ohjaajat ja harrastustoiminta perustuvat avoimuuteen ja yhdenvertaisuuteen. Raaseporissa olemme viime vuoden aikana järjestäneet urheiluseuroille koulutusta tasa-arvosta ja yhdenvertaisuudesta. Kaikkien seurojen tulee myös pystyä esittämään tasa-arvo- ja yhdenvertaisuussuunnitelmansa voidakseen saada kaupungin avustusta. Ottakaamme siis Pride-viikosta mukaan muistutus, jonka haluamme kantaa mukanamme ympäri vuoden. Jokaisen tulee saada tuntea, että hänelle on paikka. Jokaisella tulee olla oikeus olla oma itsensä ja jokaisella tulee olla mahdollisuus osallistua yhdenvertaisesti. Tack till alla som har gjort den här Prideveckan möjlig.
Och tack till alla er som varje dag bidrar till en mer jämlik, öppet och inkluderande samhälle. Glad Pride och tack för att ni är med och bygger ett samhälle där det finns plats för alla. Lämmin kiitos kaikille, jotka ovat tehneet tästä Pride-viikosta mahdollisen. Ja kiitos teille kaikille, jotka päivä toisensa jälkeen rakennatte tasa-arvoisempaa, avoimempaa ja yhdenvertaisempaa yhteiskuntaa. Hyvää Pridea ja kiitos, että olette mukana rakentamassa yhteiskuntaa, jossa on tilaa kaikille. Tack, kiitos. Bästa queera vänner och bästa allierade. Parhaat hyvät sateenkaarevat ystävät ja liittolaisemme. Det är med stor glädje och ödmjukhet som jag står idag här framför er här på scenen som beskyddare för Raseborgs Pride. Jag vill börja med att tacka alla er som i år och alla dessa år sett till att det finns en Pride här i Raseborg. Alla som är avlönade och alla som gjort det på frivillig basis. Och det är tack vare er som Raseborg har blivit en plats var mänskliga rättigheter står i fokus och prioriteras och gör det lite lättare för oss alla att leva. Speciellt om man råkar tillhöra en sexuell eller en könsminoritet. On ollut ihana seurata, miten elinvoimaiseksi ja monipuoliseksi Raseborg Pride on kehittynyt ja miten hienosti se näkyy ympäri Raseborgia. Osallistuin itse silloin, kun tapahtuma järjestettiin täällä puistossa, täällä Tammisaaressa 10 vuotta sitten. Ja silloin liikutuin erityisesti siitä ajatuksesta, että festivaali syntyi nuorisovaltuuston aloitteesta, eli nuorten liittolaisuudesta. Suuri kiitos kaikille nuorille ja kaikille kaupungin työntekijöille, jotka mahdollistivat sen silloin. Fast mest berörd blev jag kanske nog själv över att stolt som queer gå på de här gatorna tillsammans med ganska otippade allierade, såsom till exempel stadens manliga fotbollslag. Så var det då. Otroligt många allierade som paraderar på gatorna. Då var det exakt 25 år sedan jag själv hade flyttat bort från Raseborg eller Ekenäs. Och ganska övertygad om att öppenhet, frihet fanns på alla andra ställen i världen utom i Ekenäs. Jag är glad över att ha blivit motbevisad och över att kommunen idag är ganska mycket bättre att växa upp i än vad den var under min ungdom på 80-talet. Kommunen präglas idag, som vi hörde, av en mycket större öppenhet, av redskap som gör att den här öppenheten och friheten garanteras. Och det är en stor sak. Och att också av en mångfald röster, kulturer och perspektiv som inte fanns då. Tammisaari ja Suomi on muuttuneet hyvin paljon sen jälkeen, kun itse olin lapsi ja teini 80-luvulla ja 90-luvulla. Tai silloin, kun helpottuneena pakkasin laukkuni ja muutin Helsinkiin opiskelemaan 90-luvulla. Silloin oli vielä lailla kiellettyä kehottaa homoseksuaalisuuteen. Homoseksuaalisuudesta kerrottiin koulussa lähinnä poikkeavuutena ja sairautena. Ja viimeistään 80-luvun puolivälin jälkeen lisämausteena soppaan tuli AIDS-kriisi. Transkysymykset loisti poissaolollaan ja mitään asiallista tietoa seksuaalivähemmistöihin saati sitten sukupuolen moninaisuuteen liittyvistä kysymyksistä ei ollut saatavilla. Monet niistä oikeuksista, joita 2000-luvulla kasvaneet nuoret sateenkaari-ihmiset näkevät tänään itsestäänselvyytenä, olivat silloin lähinnä utopioita edes sitäkään. Bästa vänner, hyvät ystävät. Idag då regnbågsflaggor rivs ner och bränns runt om i landet, då sagostunder med drag queens ställs in på grund av yttre hot, då vår regering har ministrar och partier som gör allt för att nedmontera dessa dyrköpta mänskliga rättigheter, då regeringens kommande nedskärningar inom socialsektorn utgör ett konkret hot mot HBTIQ plus organisationers verksamhet,
runt om i landet, och då vi ser hur homos- och transfobi växer sig starkare runt om i västvärlden med USA som skräckexempel, är det lätt att känna missmod och rädsla. Därför är olika solidaritetsyttringar och den queera gemenskapen så viktig, att vi stöttar varandra, inte minst unga och personer i utsatt position inom hbtq+-minoriteten, såsom asylsökande eller personer med funktionsvariationer, och att vi söker oss till de källor som ger oss kraft och till de människor som ger oss styrka, så att vi får mod och kraft att gå vidare för att stå upp för mänskliga rättigheter. För min egen del så tankar jag också styrka ur den queera historien, om kunskapen om alla dessa som vågat och orkat kämpa för en annan tid, vetskapen om att vi alltid har funnits och bidragit till samhällets utveckling, det inspirerar mig. Om någon är nyfiken på Ekenäs och Raseborgs queera historia så kan man komma till Elverket imorgon. Juuri siksi tällaiset tapahtumat ovat niin tärkeitä, jotta me voimme juhlia yhdessä ihmisoikeuksia ja olla ylpeitä siitä, keitä me olemme. Samalla on kuitenkin tärkeää muistaa menneisyyden vuosien ihmisoikeuskamppailut ja kunnioittaa niitä, jotka ovat antaneet ja antavat yhä kaikkensa sen eteen, että sinä ja minä voimme elää avoimesti omaa itsenämme turvassa ja ilman pelkoa ja väkivallasta tai syrjinnästä. Ja on todella tärkeää, että me seistään muiden rinnalla, heidän rinnalla, jolla ei ole tämä mahdollisuus. Pride on ensisijaisesti mielenosoitus ihmisoikeuksien puolesta, ja se on myöskin sateenkaariyhteisön perhejuhla, johon myös liittolaiset ovat tervetulleita. Idag är det alltså vår gemensamma fest, men jag ber er även att fira Pride och främja mänskliga rättigheter varje dag, året om, och se till att era arbetsplatser, era skolor och närmiljöer är fria från diskriminering. Rättigheter, tjänster och festivaler föds inte utan arbete, och arbetet kräver förutom frivilliga insatser även pengar. Därför utmanar jag er alla idag att se till att idag donerar ni någonting till Raseborgs regnbåge eller till någon annan hbtq-organisation som stöder den här verksamheten. Eller varför inte till någon organisation inom social- och hälsosektorn som just nu är så utsatt. Jag önskar er alla en god, glad och solidarisk Pride. Tack för att ni alla gör Raseborg till en bättre plats att leva på. Toivotan teille kaikille iloista ja solidaarista Pride-juhlaa. Kiitos, että teette Raseborgia paremmaksi paikaksi elää. Hei, minä olen Noora Garusi ja toimin Raseborgin sateenkaaren puheenjohtajana. Tänä vuonna Raseborg Pride täyttää 10 vuotta. 10 vuotta on aika pitkä aika, ja ainakin minulta on useamman kerran kysytty, tarvitaanko Pridea vielä. Olen myös kuullut sateenkaari-ihmisten sanovan, ettei enää jaksa välittää, ei kiinnosta. Ja joskus huomaan itsekin huokaisevani ja ajattelevani, miksi jaksaisin enää osallistua. Minulla itsellä on loppujen lopuksi aika hyvä olla. Voin kävellä tyttöystäväni kanssa käsi kädessä Tammisaaren keskustassa lauantai-iltana ilman, että kukaan edes nostaa kulmakarvansa. Välinpitämättömyys on huokottelevaa. Minä en enää tarvitse Pridea, mutta siitä voi hyvin helposti tulla, me emme enää tarvitse Pridea. Ja siksi meidän täytyy kysyä itseltämme, miksi välittäisin. Och sen läser jag kommentarsfälten på Facebook. Jag läser om våldsdåd på Pride, om hur omvändelseterapi fortfarande tillåts och kan få offentligt stöd, om hur hatet mot transpersoner växer. Jag hör berättelser om hur unga regnbågspersoner blir bemötta när de kommer ut. Och kort sagt, alltså, bara för att jag har det bra betyder inte att alla har det bra. Så varför ska man bry sig?
Man kan bry sig för att rättigheter inte uppstod sig av sig självt. Någon före mig orkade bry sig. Någon arrangerade den första Pride-paraden. Någon skrev insändare. Någon protesterade. Och någon tog emot hatet så att jag inte behöver göra det. Och därför är vi här idag. För att vi vägrar bli likgiltiga inför någon annans rätt att vara den det är. Vi vägrar bli likgiltiga inför den unga person som ännu inte vågat komma ut. Inför transpersoner som möts av hat. Inför barnet som föds med en kropp som samhället tycker måste korrigeras. Inför den som fortfarande får höra att deras kärlek, deras kön eller deras identitet är någonting som måste botas. Och inför ett samhällsklimat som rör sig mot att ta bort de rättigheter vi redan har. Vi är här för att säga, du behöver inte kämpa ensam. And perhaps that is what pride means to me. It means that we don't have to do this alone. We are a community. We speak up when someone else can no longer find the words. We celebrate each other's joy. And when the world tells someone that they are too much, too different, or somehow wrong, we stand beside them and say, you belong here. And there is still so much we can achieve together. And I have to quote Lord of the Rings. The world is indeed full of peril, and in it there are many dark places. But still there is much that is fair, and though all land's love is now mingled with grief, it grows perhaps the greater. Och så är det. Kaikissa suurin on rakkaus, störst av allt är kärleken. Happy Pride!